Svarta Malin, ah, Svarta Malin, wow, Svarta Malin, ja! Så lyder alltså min uppfattning inom ramen för detta lilla stilla, jag tvekar inte att säga, gästspel. Där fick ni ett smakprov ur Vision Recordings produktion. Inte så dumt väl. Nu så ska det handla om lärdomar av alla de slag. Vi har nämligen på besök i studion 5 personer. Inte från några politiska partier direkt. Ja, de har sina politiska åsikter antar jag, men det ska vi inte prata om nu. Utan nu ska vi prata om vad man kan lära sig här i livet. Och jag kan väl börja som jag gjorde tidigare med en liten presentation av de människor jag har omkring mig. Och jag har här till vänster Birgitta Lindeberg från TBV. Ja. Och sen så har vi en man med ett mycket prydligt skägg. Mycket välkommen säger jag till Wolfgang Krause. Tack. Och sen har vi en man med också ett mycket prydligt skägg. Det är tydligen populärt i år där. Håkan Lindskog har vi där. Och sen har vi på min högra sida åter en dam. Inget prydligt skägg där minsann. Det är Margareta Thomasson. Välkommen. Och sen har vi Bo Weirum. Ja. Du har inte fått något skägg nu, du har bara mustasch. Ja. Ja, men det räcker gott. Ja, just det. Det räcker gott.